utan det var Rörslussarnas brud. Jag är TV2 som kan leva. Jag hör inte musik, jag hör vindarnas sus. Jag har tro på min sida. Jag har den ramlade på kusten av dag. Och i sjövatten det kommer. Den vart så länge på just den här dagen till lust. När den kommer. Jangan mulim. Kayaknya saya yang mulut. Här dagens starten kommer vi börja med gatulaget Helsingborg. Nummer 22 Oskar Berglund. Nummer 5 Andreas Jakobsson. Nummer 9 Andreas Dahl. Nummer 10 Marcus Lack. Nummer 11 Razak Motuosi. Nummer 14 Leandro Casta da Silva. Nummer 16 René Macondel. Nummer 17 lagkapten Henrik Larsson. Nummer 19 Martin Kohler. Nummer 20 Kristoffer Andersson. Nummer 23 Erik Karlstedt. Tränare är Stuart Baxter. Hammarbys laguppställning. Lagkapten nummer 7 Suleiman Suleiman. Nummer 30 George Musa. Nummer 2 David Johansson. Nummer 4 Christian Traune. Nummer 6 Johan Chanko. Nummer 8 Sebastian Nigure. Nummer 9 Petter Andersson. Nummer 10 Charlie Davis. Nummer 16 Gunnar Thor Gunnarsson. Nummer 26 Simon Helg. Hammarbys speltränare Tore Gustafsson. Dagens huvuddomare Marcus Strömmarsson från Gävle. Assisterande domare Stefan Wittberg från Märsta. Daniel Bergmark från Knivsta. Fjärde domare Patrik Malmberg från Uppsala. Chefe!